Det är på talen också. Just det. Ah, det är såna här. Just det. Det här är en konversation. Det är en konversation. Ah, ah. Kul. Mm. Vad gör du förstås? Inte så mycket. Exakt. Inte så mycket. Du då? Oh, FK. Det här är ju jätteroligt. Nej. Nej. Away from keyboard. Away from keyboard. Be right back. Be right back. Vet du vad det här är? En genre som jag vet att jag inte har bra koll på, det är K-pop. Det är K-pop? Ja. Tack för att du ville sätta dig på lilla stolen, ja. Ulf Kristersson. Tack själva.